tar vi den sista delen av min lilla genomgång av några exempel på brott ur brottskatalogen i brottsbalk, det vill säga andra avdelningen i brottsbalk. Vi har tittat på brott mot person, brott eller förmögenhetsbrott och nu tänkte jag bara visa ett brott från brott mot allmänhet och stat. Det finns ju jättemånga brott. Man skulle ju inte kunna sitta och gå igenom alla och det är inte syftet heller. Syftet är att ge träning på hur ni själva ska tänka för att kunna använda lagen och förstå brottens uppbyggnad. Vi tar mordbrand, 13 kapitlet, 1 §. Om någon anlägger brand som innebär fara för annans liv eller hälsa eller för omfattande förstörelse av annans egendom döms för mordbrand till fängelse lägst 2 och högst 8 år. Här har vi både kumulativa och alternativa rekvisit. Det vill säga vi har vissa rekvisit måste vara uppfyllda plus någon av de andra. I det här fallet så har vi anlägga en brand. Det är då det som alltid måste vara uppfyllt. Sen måste vi plussa på någonting annat. Det här första plus någonting av det som kommer sen. Här har vi ordet eller emellan resten av rekvisiten. Så om vi anlägger en brand som innebär fara för annans liv eller fara för annans hälsa eller fara för omfattande förstörelse av annans egendom. Och vi gör detta uppsåtligen eftersom vi här inte hittar ordet oaktsamhet så vet vi att det subjektiva rekvisitet för mordbrand är uppsåt. Om vi gör de här sakerna, då begår vi brottet mordbrand. Mordbrand betyder alltså inte att du mördar någon genom att du begår att du tänder eld. Utan mordbrand är att du anlägger en brand. Det måste alltid vara uppfyllt. Uppsåt måste också alltid vara uppfyllt. De två måste alltid vara uppfyllda. Plus någon av de här. Fara för annans liv, fara för annans hälsa, fara för omfattande förstörelse. Så det räcker alltså med fara. Då pratar vi om farerekvisit. Det vill säga att man måste inte ens uppnå den effekten som skulle kunna uppnås, utan det räcker med att faran finns för att det uppfylls. Sådant är det med mordbrand. Det finns ett oaktsamhetsbrott för motsvarande liksom handlingar. Om man av ett oaktsamt sätt orsakar en brand som är och så vidare. Det kallar vi för allmänfarlig vårdslöshet. Det finns i 13 kapitlet 6 § brottsbalken. Får ni gärna titta på samma kapitel med 6 §. Alltså. Där vi har ungefär samma objektiva rekvisit fast vi har bytt ut det subjektiva rekvisitet. Om någon dör i den här branden så kommer man då till, om vi tar mordbrand då. Om någon dör i det här så får man ju då gå vidare och titta på, då är det ju något annat brott som också är begånget. Mordbrand innebar ju inte att någon dog, trots att det heter mord. Men om någon dör så skulle man kunna tänka sig att man döms för mordbrand och till exempel mord. Om det är så att jag tuttar fyr på något ställe och jag vill döda en viss person, då har jag haft uppsåt att döda den personen. Det vill säga jag har begått brottet mord genom att jag begår brottet mordbrand. Då skulle man kunna tänka sig att man döms för båda brotten. Generellt sett så är det så här att nu tror jag faktiskt att i det här fallet så skulle man då dömas för båda brotten eftersom det är två ganska allvarliga brott båda två. Kan vi se på straffskalan att det är ganska allvarligt. Mord är ju ännu allvarligare såklart. Men om man begår massa småbrott samtidigt som man begår ett stort brott så är det inte alltid så att man döms för de där småbrotten. Utan det pratar jag också om i min lektionsserie i kriminologin om de olika straffen. Så det får ni gärna titta på där istället. Hur man tänker då i domstolen. Vad man har för juridiska förutsättningar att välja bort vissa småbrott och så vidare. Ja, visst var det här allt jag hade om de olika, några exempel på brott och brottskatalogen i andra avdelningen av brottsbalk. Tittat på några exempel på brott mot person, några förmögenhetsbrott och sen så ett här då avslutningsvis i brott mot allmänhet och stat. Jag har ju också en film i den här lektionsserien där jag pratar om indelningen av brottsbalken där ni kan lära er lite mer om själva indelningen. Så.